Hej Anna! Hallå, hej. Hej, nu är vi live. Hej. Yes. Syns Du jag, hörs. hörs jag bra? Ja, det gör du. Härligt. Jättebra. Jag ska bara ta bort den där. Så. Hej allihopa! Och välkomna tillbaka för er som har kollat förut. Nu är vi live i HOV-gruppen, Hovård för hästfolk, och jag har med mig Anna Häger. Hej Anna! Hej. Jag ska lägga en liten, ett litet namn här så alla ser dig. Jag ser vem du är. Anna Häger i Skellefteå. Jag tänkte, för er som inte har kollat, så tänkte jag bara säga att vi firar lite den här helgen, för att dels för att det är Göteborg Horse Show och Eurohorse-mässan, och jag är lite ledsen för att jag inte kunde delta på mässan. Så att jag har kört live nu tredje dagen i rad och intervjuat olika människor. Så vi har haft jättekul. Och så firar vi att det är så många medlemmar i den här hovgruppen. 11 000 medlemmar tycker jag är ganska mycket, och det har varit bra diskussioner och mycket intressant, och speciellt att det är så mycket, att det är blandat mellan olika kategorier. Det är yrkesverksamma hovslagare, och det är hovvårdare, och det är hästägare, och det är folk som är väldigt mycket hovnördar som delar mycket. Så det vill jag gärna att vi ska fortsätta med, så det är kul. Så det firar vi lite, och därför så har jag börjat med den här liven, sändningen. Och för er som är med och tittar live och kommenterar, jag har sagt det förut, så jag säger det igen, att ni är med i utlottning av fina priser och presenter. Jag kan visa några av dem. Här är min snygga termosmugg. Man kan alltså vinna en sån, inte just min mugg, men en likadan. Och även Hydro Hoof hovkräm. En bra kräm för hovarna. Nu syns det kanske inte, men den är bra för hornet. Den återfuktar och håller fuktbalansen i hornet. Och sen har vi en sån här handkräm som är super skön för händerna. Man får lena händer. Och sen har jag även en via hovpåse, förvaringspåse för hästprylar och boots och liknande, som man kan hänga upp i till exempel i sadelkammaren. Så det är lite av priserna som vi har. Och det är bara att skriva en kommentar, och jag kan se alla kommentarer förhoppningsvis direkt. Så att ni får gärna ställa frågor under tiden, och om det är någonting ni är nyfiken på, ställa till mig eller Anna. Och nu heter vi båda Anna, så det blir spännande hur det ska gå. Och Anna Häger är med för att hon ska berätta om sitt varmblod, Jamina, och hennes hovar och hennes boots. Och sen är det också lite kul för att Anna har flyttat ganska långt. Jag vet inte hur långt det är mellan Strömstad till Skellefteå, men det är en jäkla omställning. Vad sa Lite du? drygt 120 mil. 120 mil. Först flyttade Anna upp, och sen så skickade hon efter sin häst. Och det var spännande omställning för er båda. Så att du kan väl börja med att berätta lite granna om din häst. Hur länge har du haft din häst? Vad är hon för en häst? Och sådär. Jo, men det, jag menar, är ett litet varmblod. Och jag har haft henne sedan 2009. Så det börjar bli en stund. Hon blir 17 i år. Jag har haft henne sedan hon var 3. Så ja, vi känner varandra ganska väl nu. Ja. Så Och har hon varit ja. barfota häst hela den här tiden? Nej, hon började skodd. Jag hade henne skodd i början. För många år sedan nu. Och ja, det funkade väl hyfsat. Det funkar bra. Och hur kom beslutet att hon skulle vara barfota? För nu har hon ju barfota med boots. Och när hände detta? Och varför? Det började med att jag flyttade till Strömstad. Det är lite grann som Sveriges blindtarm. Det är ingen som vill åka dit. Inga hovslagare heller. Så de få Instämmer som på nu. den. Så att det vi fick tag på var inte jättebra. Och ja,
om det var hovkvaliteten eller om det bara var dålig hovslag, jag vet inte. Men skorna satt i alla fall inte kvar. Och då bestämde jag mig för att nej, nu fick det vara nog med det här. Och jag hade väl läst mer och mer om barfota och tänkt att jag vill testa det. Men jag började ju med att skava och så bara lät en vanlig hovslagare raspa hovarna. Och det gick ju inte. Så då skodde jag igen. Men sen så när jag flyttade så beslutade jag mig för att nej, nu fick jag göra något annat. Och då anlitade jag barfotaverkare. Och då gick det ju genast att använda hästen. Så det var... Var det så stor skillnad alltså? Jättestor skillnad, som dag och natt. Det... Kan du berätta lite närmare? Vad var det som var så stor skillnad just där med det? Hon ömmade väldigt innan jag fick hjälp av barfotaverkare. Och sen gjorde hon inte det. Och så red vi. Så det var, inte så dramatiskt. Så, ja. Så, nej, det jag förstår att det kändes som ett väldigt bra beslut att köra med barfota då, antar jag. Ja, absolut. Okej. Ja. Och jag vet att du har använt Renegade Boots ganska mycket tidigare. Och det var kanske då. Ja, no, inte jättemycket har jag inte använt dem. Jag har testat några gånger. Jag började med att använda någon äldre variant av Equine Fusion. Gjorde jag. Och sen ville jag testa Renegade. Så det gjorde jag för bara några år sedan. Men det var nog bara på fram, tror jag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Jag hade väl tänkt att köpa och ha runt om, men men jag gjorde inte det. Det behövdes liksom aldrig riktigt egentligen. Då bodde jag i södra Sverige fortfarande. Så. Och så var den och... som inte red så där jättemycket heller. Så att, ja, jag brydde mig inte så mycket om det. Okej. Okay. Så hon har haft ganska okej hovar då, skulle du säga, eller? Alltså liksom, du behövde inte ha som boots i hagen och så på henne tidigare, va? I Nej. Strömstad. Så att hon Nej. Inte var så ömfotad var hon inte. Nej. Nej. Jag tänkte fråga. När du flyttade henne från Strömstad och upp till Skellefteå, vad var det för utmaningar som du trodde du skulle behöva stå inför, liksom omställningen för hovarna och så? Ja, alltså för det första så är det ju otroligt mycket mer snö här. Och jag har ju tidigare också bott i Norge med hästarna. Och då... Det var ju ganska mycket is. Men vi klarade oss egentligen utan skor överhuvudtaget. Vi red där vi kunde rida. Och det funkade. Men det känns ju inte säkert. Och det funkar egentligen bara i skritt. Så man hade ju alltid lite grann hjärtat i halsgropen. Och det kände jag att nej, jag är inte beredd att ta den chansen numera. Så att det var lite nervös inför flytten och hur om jag skulle bli tvungen att sko henne igen och om jag skulle få kontakt med någon bra hovslagare. Hur skulle jag göra? Jag hade ju inget kontaktnät här heller, ingen aning om vem som var bra, hur många nitar skulle man gå på, lite grann så där kände jag. Men ja, jag har ju införskaffat lite boots. Ja, jag kommer ihåg när vi pratade innan du flyttade hästen att du var ganska desperat och sa Anna, jag måste ha broddar nu. Du måste hjälpa mig med broddar. Och då blev det ju att vi fick titta på Evo-boots till henne och brodda dem ordentligt. Och sen blev det ju också Equine Fusion boots som är dubbade för att ha i hagen vid behov om det blir risgata. Jag tänkte att av allt man har hört om hästar som bor uppe i Norrland så är det ju snö och is, snö och is, snö och is överallt. Och i hagen blir det blankis och speciellt vid smälttider och så. Så att, där vill jag gärna höra hur har det gått i hagen? Hur isigt har det varit i hagen nu på vintern? Inte speciellt isigt i hagen alls än. Vi har ju fortfarande ganska mycket snö. Ja. Vi fick ju 2,5 decimeter bara här för några dagar sedan så... Och det ligger ju en meter minst innan dess. Så allt är fortfarande snötäckt. I hagen så har hon egentligen Equine Fusion med de här dubbarna vid behov. Och det är egentligen för att när det blir knaggligt. Alltså hon går ju på lösdrift så hon skiter ju lite överallt och det fryser fast. Och, ja. Så det är mest därför för att hon inte ska bli...
och hon blir ju gärna i ryggen när Just det det, blåser. hon är lite frusen också, din häst, säger du. Ja. Men det har Men funkat hon... otroligt bra med just kylan. Det har inte varit, den råa kylan söderut har nog varit betydligt värre. Jag har inte sett, jo, jag har sett den skaka en gång och då var det egentligen inte speciellt kallt, men vi har ju haft minus 25 och mer än det och det har aldrig varit något problem, så det har varit underbart. Ja, hur ofta behöver hon ha bootsen ut på sig ute i hagen då, när det gäller knöggel och så? Ja, alltså nu när det har funkat så bra med skorna så har hon dem lite när jag känner för det faktiskt. Det största problemet är väl egentligen att jag märker efter ett par dagars användning att hovarna blir ganska så torra och stenhårda. Och det är för att Svårt att... det är så pass kallt och torrt. Ja. Så då, ifall det inte är för knöggligt då får hon gå lite grann utan, eller så får jag bada fossingarna på henne. Det är ju lite onormalt för oss här nere att man ska ha hovbad för att hovarna är för torra på vintern. Då är det Ja. jävligt kallt tycker jag. Ja, jo då. Men Men ja. lyxproblem skulle jag säga som har fortfarande lera var och varannan vecka här. För Jag har inte blött. sett lera. Jag har inte sett lera Nej. någon gång. Gud vad härligt. Och jag är också imponerad över att det har varit inte så farligt med is då i hagen. För det trodde jag att det skulle vara blankis jämt. För att det fick jag ju höra väldigt mycket att ni behöver så mycket broddar i Norrland hela tiden. För att det blir de här blankishagarna. Men det är Och framförallt... det blir det kanske också. Nu har vi har en relativt liten hage. Det är bara tre hästar och så lösdrift. Inte jättestor hage. Men de som har stallet är ganska duktiga på att hålla efter den. Så idag till exempel så har den blivit skrapad med traktorn. Och det är klart Ja, att då försvinner ju den här lite djupare snön. Och då är det lätt att det blir is när det sen börjar smälta. Men vi är inte riktigt där än. ja. Så ja, först pratade vi lite om att du kanske till och med behövde ha limskor som var broddade bara för att du inte visste liksom hur ska det gå att ha en häst på lösdrift i det klimatet och de kommer ju inte liksom förvänta sig att alltså, det är svårt att få hjälp som inackorderad med att sätta på och ta av skor som har brodd och så vidare. Så att du var ju beredd att sätta på limskor då. Men det behövdes ju inte då, utan du har ju haft broddade Evo på ridturer och så där istället då. Och det får du gärna berätta. Hur funkade det att byta till det? Från Renegade som du var van vid till Evo med brodd. Ja, Renegades hade jag ju, de var ju utan brodd, så de har jag ju aldrig egentligen testat i snö Nej. eller på is sådär, men jag har ju använt dem på sommaren. Men nu så har jag ju Evo Boots och broddade, och det har ju funkat långt, långt, långt över förväntan, framförallt när det har, för nu hade vi för några veckor sedan en period där det var plusgrader faktiskt, och då blev det ju is. Brutalt is överallt, och det har inte varit något problem. Hon har stått och stegrat på blankis och Oj. det har inte hon har inte Ja. rört en millimeter med hovarna, så det har funkat jättebra. Det känns riktigt betryggande. Ja. Jag är jättelättad faktiskt. Det var ju intressant, men vädret som ni har haft, det har väl varit, ni har haft snö hela tiden, fast ibland har det varit lite plus någon gång och då smälter det väl och blir jobbigt, antar jag, med Nej, alltså is. det är så mycket snö så att det är bara på vägarna där det redan kanske är plogat som det blir hård is. Hur är ridbanan då? Har ni is på den också? Ja, det är det nog. Jag har inte använt den så jättemycket det sista faktiskt. Det har känts bättre att rida ut. Hon behöver ju det också, så det är trevligare. Therese frågar, hur många broddar har du i varje boots? Fyra. Fyra brodd. Och du har storlek två, va? Eller tre? Två. Ett, va? Jag kommer inte ihåg, men jag har för mig att vi brukar inte ha sex broddar i skorna förrän man kommer upp i typ storlek tre och uppåt, för att det behövs inte. Men man kan ju få det om man vill. Om man vill beställa via Hov så kan man ju få det även i storlek tre och även i storlek två om man vill där då. Och som du sa så står hon ju på lösdrift och det är ju också
kanske en utmaning om man har barfota häst ibland. Men det har inte varit något problem, tycker du, va? Utan Nej, nej, det har nej. skötts bra ändå. Ja, Okej. absolut. Jag har Jag har ju en jättenöjd. liten video som jag kan visa här på när du visar broddarna. Vänta. Fort som tusan båt. Och hur det ser ut med snö och Som ni underlag. ser, det är ganska mycket snö. Vi ska få 2,5 decimeter ovanpå is. Eftersom att det har varit plusgrader i 2 veckor. Härligt. Ganska mycket snö och is. Kul att få se lite. Ska vi också visa din lilla galoppvideo kanske? Ja. Jag ska bara ta fram den här. Jag ska hitta den. Vart har vi den då? Och det var väl Nu. första testen, tror jag. Var har vi din lilla video? Jag får öppna upp den igen. Ett ögonblick här bara, så ska jag ta fram en liten galoppvideo. Den var ganska lång din video. Ni hann galoppera rätt mycket på den där snövägen. Ja, spola fram till 9.06. Där kan man se lite grann. Ursäkta att det tar lite tid. Där har vi den. Vänta lite. Så. Du får berätta vad ni gör på den här filmen också. Vi Där har vi den. Är ute på en ganska så lång, rak väg. Ja. Och ja, det är ju ett varmblod. Så det kan ju gärna gå undan. Och, hon gillar att springa din häst, har du sagt. Absolut. Och stanna är väldigt tråkigt. Och springa fort, det är jätteskoj. Så att, och här, den här vägen är ju ganska, alltså den är is och så lite snö ovanpå. Och det känns bara helt fantastiskt att kunna dra på så här. Utan att känna oro för att man ska tappa grepp eller någonting. Och det har tagit mig lång tid egentligen att fatta att det är så. Men nu har vi testat det. Och, ja, det var, ja. Det känns riktigt skönt faktiskt. Ja. För Men, hon är inte stadig i kroppen heller. Hon är ganska obalanserad i sig själv. Så det är ett måste med ett bra grepp, verkligen. Ja. Ja. Verkligen. Hon vill inte sakta av på filmen. Nej, det är jätteskoj att springa. Ja. Jättekul. Sen har vi lite, vi har ju lite hovbilder också att titta på. Hon har men haft du lite kan väl, utmaningar med ja, sin hov du och får gärna sådär. berätta lite om vad hennes utmaningar har varit med hovarna och varför du tycker att det har blivit bättre nu. Hon har ju egentligen till och från under ett par års tid haft lite krasch med sin rygg bland annat. Och det tog lång tid innan jag förstod att jaha, det här kan ju hänga ihop med hovarna. När jag går tillbaka och kollar på gamla bilder så ser jag ju att hon har ju ganska fina trakter även bak. Men det har hon alltså inte nu och det har hon inte haft på länge. Och Här jag har kommer väl egentligen bilden. aldrig... Det här På var när då. hon... Ja, det var i november någon gång, tror jag. Har väl lyft den här frågan med många barfotaverkare. Jag har haft ganska så många. Jag har ju bott både i Sverige och i Norge och tillbaka till Sverige igen. Jag har träffat en hel drös. Men jag vet att jag träffade Tone Wien för x antal år sedan. Jätteduktig veterinär och barfotaverkare i Norge. Och hon sa ganska så snart efter hon hade sett den här hästen att jag vet vart hon har ont och hon har ont i sin ländrygg. Hon gick bara fram och pekade. Så att, och det sa jag ju att ja, det stämmer ju väldigt bra. Och sen dess har vi försökt få upp trakterna och jag har inte förstått hur.
Och det verkar inte som att verkningsintervallet eller kanske förståelsen eller kunskapen åt dem jag har tagit hjälp av heller har funnits Har till det 100 varit procent. både framhovarna och bakhovarna? Nej, det är mest bak. Framhovarna är väl inte riktigt lika illa. De är bättre. Men bak är ju, har varit vårt största problem och jag har inte haft kunskapen själv. Och ja, jag har försökt förstå hur tusan jag ska göra. Men det verkar som att det har varit väldigt fokus på att trakterna ska vara låga och då blir det ju väldigt, väldigt svårt att nå fram ifall jag får information från andra att problemen i ryggen också beror på att trakterna är för låga. Så det blir, jag satt liksom lite grann i kläm mellan olika professioner. Jag kan förstå att man blir lite förvirrad då, hur man ska tänka när man liksom, Väldigt förvirrad. du vet. Och jag kan ju tillägga det att jag har ju skrivit en hel del om min resa mellan metoderna. Jag har till och med ett blogginlägg som heter så på viahovblogg.se som man kan läsa eftersom jag utbildat mig för att lära mig barfotavärkning enligt vildhästmetoden som den kallades tidigare då. Och det finns ju många olika metoder och många av dem har som en strategi att man verkar hovväggen till sulans nivå och även då i trakten. Men att mitt sätt att verka har ju ändrats eftersom att det kan leda till att en del hästar blir lite för låga i trakterna om de redan har liksom lite material i elastiska putan till exempel och inuti hoven. Så att senare tid så har jag ju gått ifrån det och att det är många andra som också har gjort det och att man justerar det lite grann för att inte trakten ska bli för låg helt enkelt. Så att du får gärna berätta hur du har liksom tagit, hur du har åtgärdat eller hur du har liksom ändrat din approach och nu senaste halvåret, vad har hänt med hovarna och Ja, Jamina? det som har hänt, som jag upplever det i alla fall, det är att hoven har mycket mer, det är mer hov överlag. Är det mer hov. De känns större och de har även fått lite mer trakter bak. Och jag resonerade väl lite grann som så att varför ska jag betala någon som kommer hit och ändå inte lyssnar och som heller inte kan hjälpa mig med mitt problem. Ifall jag då kan göra det själv. Men jag har ju ingen utbildning alls direkt, utan jag har ju fått prova mig fram och be om hjälp och sett förklaringar. Du har ju skickat förklaringar och tips och råd. Ja, nu börjar jag ju tycka att det är så pass kul att jag har inte lust egentligen att någon annan kanske ska göra så jättemycket på hovarna. Jag brukar ju som regel ha någon som kommer då och som faktiskt är utbildad som kan titta på plats och se att det inte blir för illa. Men jag tror en del av framgångskonceptet för oss har varit att jag har kunnat verka hovarna och ändra på dem mellan varje till varannan vecka. Alltså att det, för hon har, hon, de växer massor, massor, massor och det märker man ju framför allt när man ska ta på skorna. Efter 3 veckor så det går inte. Så jag måste ha mycket, mycket tätare intervall och det händer jättemycket med hovarna. Det är helt otroligt. Jag kan nästan inte tro att det är sant. Jag kan inte förstå att jag någonsin har haft 6 veckors intervall. Ja, för att vi har pratat en hel del om att hon har problem med utflytningar och jag har hjälpt dig Ja. att försöka tänka att man måste verka dem liksom oftare och så att det inte fortsätter och flyter ut. Och jag vet inte hur ofta du verkar nu, men var sjätte vecka låter lite länge med de utflytningarna Ja, som nej. hon har haft. Det går Jag inte. kan ta nästa bild här. Det är några månader emellan de här bilderna och Ja. man kan se att det ser ut som att trakten har kommit upp lite i alla fall och det är fortfarande inte ett perfekt resultat, men det är i alla fall en skillnad i vinkel kan man ju tydligt se. Ja, det är Så att långt ifrån perfekt som du säger, men det där är, jag är så glad över den där utvecklingen. Framförallt också för att jag har ju gjort det själv med hjälp förvisso, men det är jag som har gjort det. Så
Och så att jag ser på henne att hon faktiskt mår bättre. Och hon har ju en massör som kommer en gång i månaden som också märker jättestor skillnad på ryggen. Så ja. Vad är det massören upplever för skillnader och vad är det du upplever för skillnader förutom själva hovens utseende är annorlunda? Ja, hon har inte alls lika ont. Hon är inte lika stel och har inte alls lika ont. Massören blev... Hon har också varit på mig och hon är väl egentligen den första som har poängterat ganska så stenhårt. Hallå, du behöver göra någonting med trakterna. Så det var väldigt, väldigt kul att Uppe hon i också Skellefteå var... eller? Vill du göra reklam? Vem det är? Och gud, vad heter hon? Ja, det vill jag egentligen jättegärna. Stallmassage tror jag hon kallar sig i gruppen. Eller på Facebook då. Så ja, nej, jag är supernöjd. Hon var ganska stram mot mig i början där när min häst hade gett ont. Men jag är jätteglad att hon inkluderade just det här tänket med hovarna. Hon har poängterat det ganska hårt hela tiden. Och det var kul, för då fick jag ändå också lite mer push att faktiskt göra någonting med det. Ja, och du sa att du tyckte det var roligt nu att du har hållit på själv också. Vill du fortsätta hålla på och verka och lära dig mer? Eller vad säger Oh du? ja. Ja, jag Ja. vill väldigt gärna. Varför är det Att, roligt? ja, dels för att jag märker att min häst är lugnare framför allt. Hon har alltid varit lite småstressad med bakhovarna och hovarna överlag. Hon är väldigt, väldigt snäll, men hon blir fort stressad och lite rädd. Hon klarar inte av att stå jättelänge. Hon får lätt ont när hon lyfter bakhovarna. Och eftersom att hon har lite problem med ryggen så måste man hålla hovarna i en speciell vinkel och vara redo att låta henne släppa ner hoven när hon känner att det är nog. Ja. Annars så blir hon superstressad. Så jag märker nu att hon är betydligt lugnare. Hon har säkert också betydligt mindre ont. Ja, det gör nog skillnad när hon fick bättre vinkel och mindre öm i ryggen och sådär kanske. Oh ja. Nej, men nu har det blivit en mer av en mysstund än ett ork. Så jag tycker det är Skönt. superroligt. Väldigt, väldigt. Ja. Vi ska titta lite mer här. Du skickade någon bild här på undersidan av en bakhov och så fick du tillbaka av mig lite hovkorrigeringstips. Jajamän. Vi hade lite hovkonsultation och då skickade jag den här bilden för jag kan förklara lite bara vad det är jag ser. Och det var att den här delen, det här traktstödet har tippat lite som man säger att den ligger och trycker och då får man korrigera den så att ta ner den lite så att inte den trycker över sulan här och man öppnar upp stödytan lite. Så det var tanken med den här bilden, att visa bara hur jag skulle vilja att man verkar så att man öppnar upp stödytan lite i trakten där så att det blir också bekvämare att belasta trakterna där. Och sen så har jag ritat lite på strålen och det är också för att balansera upp hoven lite. Så skulle jag vilja att man fasar av kanterna och det kanske inte är jättepedagogiskt ritat här, svårt att förstå. Det skulle man vilja visa på riktigt egentligen. Men tanken är att man gör en liten avfasning av kanterna på båda sidorna så att det blir hyfsat lika där. För att en häst som har lite sneda hovar som blir skeva, då brukar strålen bli liksom tryckt åt ena eller andra hållet. Och jag tycker man kan se en tendens på den här hoven att strålen vill liksom gå åt vänster i bild. Och då blir den här strålfåran lite mer öppen och den här blir lite mer stängd och kan packa, att det packar in sig jord där och fastnar lite lättare. Men framför allt så blir strålen som, den är lite som ett roder kan man säga. Att den hjälper också till att balansera upp hoven inuti. Så om den är belastad jämnt från marken så håller sig hoven mer jämnt balanserad också. Så att man behöver inte verka lika ofta. Den håller sig jämn längre tid skulle jag tycka. Skulle jag säga. Så det var mina tips. Så här ser man också kan man jämföra. Sådana här bilder är bra att ta med några månaders mellanrum så man kan se om trakterna utvecklas också i massa och strålen i höjd och så. Sen har vi lite mer bilder här. Här kommer en bot. Du råkar tappa en brodd för att jag hade Jajamän. väl glömt att tala om för dig att det är bra att efterskruva dem. Eller vad var anledningen?
Jag tror att där har jag nog. Nej, det kommer jag inte ihåg faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men Men du det sitter fick. en brodd där nu igen. Nu finns det nya broddar. Så här ser Ja. broddarna ut. Nu är det sex broddar i den här och du har fyra. Det här är bara en exempelbild för att visa folk hur broddarna ser ut och hur dubbarna ser ut. För du har ju både dubb och brodd. Du har ju vänstra skon har du ju i hagen på Jamina. Det är Equine Fusion Boots. Och sen den högra när du är ute och rider och sådär. Så det var bara för att visa. Och här är Jamina ute i hagen tror jag. Yep. Med sina dojor på sig. Jajamän. Så här ser de ut i närbild. Och här har hon varit ute och ridit tror jag. Det är väldigt snöigt. Jättesöt. Det var det. Den här har vi redan sett. Oj. Det var den långa filmen. Ja, men den har vi redan tittat på. Ja. Ja, men då har vi tittat på alla bilderna. Jag skulle fråga lite, eftersom vi gick in och tittade på boots igen så tänkte jag också kolla för att du fick in lite snö i skorna i början där. Hur har det gått? Har det varit ett problem med snön in i Evo-bootsen? Nej, inte något jättestort problem faktiskt. Det kan jag inte Nej. påstå. Nej. Och då har vi pulsat i Ganska snö djup snö, va? upp till magen. Ja. Och det blir olika lager och typer snö allt eftersom vintern fortskrider och temperaturerna växlar. Så det är klart att när vi gick där första gångerna så var det väl första lagret, första halvmetern var väl nysnö just då och den undre delen var lite mer, lite äldre, lite mer packad. Och det har gått bra. Ja, det har gått bra. Hur har medryttarna klarat av det här med boots och så? Och Jo, hantera men dem? de är ju ganska unga tjejer så de har Ja. haft lite problem då och då. Ja. Men vi har ju fått gå igenom att allt eftersom hoven växer och ändras lite på sig så får man kanske byta lite teknik. Ja. Vi håller fortfarande på och passar in dem så att det ska bli helt perfekt. Men jag är ju rätt ny på det och ja, jag har ju inte värmebehandlat dem heller överhuvudtaget. Nej. Så det finns säkert modifieringar kvar att göra för att det ska bli helt perfekt. Och sen växer ju hoven hela tiden och det är klart att har jag inte gjort någonting på en och en halv vecka, då märks det. Men det har gått bra hittills. Det är väl någon gång så där som de har fått psykbryt och inte kunnat få på skorna alls, stackarna. Men ja, så är det. Så ja, om du ska vara generalisera då, hur svårt eller lätt det är att använda bootsen om man tittar på liksom nivåer på Equine Fusion bootsen och Evo bootsen. Hur lätt eller svårt är det att använda dem om man Ja, ska ta på en skala? nu har jag ju haft Equine Fusion sedan många år tillbaka. Jag hade ju en tidigare variant med lite besvärligare snörning. Men då bodde jag också i södra Sverige och där lera och vatten och söl, det gjorde ju inte saken lättare. Så Nej. de funkade ju jättebra att få på. De satt ju jättebra egentligen i alla år, men de var ju kanske svårare att få på. De Equine Fusion som jag har nu är superlätta att få på Du och kan även för nämna vad de medryttarna. heter. Active Jogging heter denna modellen som du har. Bra att du vet för jag har inte det. Men de är superlätta, det är inga problem alls. Och Evo-bootsen, alltså för mig är de inte något jättestort problem och det har de inte varit för medryttarna annars heller. Nej. Nu är det lite tajtare. För det är klart att då är det lite svårare för dem, men jag har inga större problem att få på. Det är inte snacken mer än ett par minuter så är alla skorna på. Så nej, det är teknik som mycket annat. Bra. Sen har vi en fråga här. Har de broddade bootsen suttit kvar hela tiden? Och där kan du Ja, ju det är bara. berätta hur de har Bara. suttit. Jaha, alltså hela bootsen. Har broddade bootsen suttit kvar hela tiden? Alltså, jag får nog be om att förklara vad frågeställaren Evo-boten menar kanske. med frågan. För att man kan tolka frågan på olika sätt. Jag tror att de undrar om bootsen har suttit permanent eller inte.
Jaha, okej, så ja, då har vi tre okej, tolkningar. Men ja, nej, men jag kan svara på alltihopa, så hoppas vi att vi får med allting. Gör det. Brodden, där är det bara en som har ramlat av en gång. Jag skulle limma dem, jag köpte lim, men jag har inte gjort det än. Jag har efterdragit istället, så det har funkat. Själva bootsen har funkat superbra i djup snö, på isvägar, i full fart. Det enda som jag haft svårt med, det är, för här uppe i norr så har vi ju skoter, Just det. skoterspår. När de här spåren, några av de här spårsträckorna har nu då efter den här plusgradersperioden blivit lite, de har sjunkit ihop lite grann, blivit lite hårdare. Och så är det ungefär som två schakt på det här spåret. Så att man trampar igenom, det är jättetungt att gå i för människor, det är inte kul, det är inte roligt för hästen heller, för när man tror att hon har, vad heter det, man tror att man Fäste. har fäste eller att man ska kunna ställa sig med sin vikt, så sjunker man ner en bit till, så det, ja, det är lite obehagligt att gå på, så att vi testade att galoppera där istället för att bli av Oj. med obehaget så fort som möjligt. Och då åkte framdojorna av Ja. vid ett tillfälle. I skritt har det funkat jättebra. När vi har sett att skorna har ramlat av, så har det aldrig varit något problem att sätta på dem igen, fast jag har varit ute. Och det är bara Så på att det skoterlederna när det har varit det här värmeomställningen eller är bara, väderomställningen som det du är har haft bara, problemet. ja, det är bara där det har sugit tag något helt vanvettigt, och så ja, i full galopp då, såklart. I Så. full galopp, ja, får tilläggas. Men jag kan också tillägga det att jag hade ju velat hjälpa Anna med utprovningen av bootsen, men eftersom det är 150 mil upp dit så kunde jag inte göra Naturligt. det praktiskt. Och jag hade ju helst velat att du skulle varmbootsa de här för att de ska sitta perfekt, men det har ju blivit en vanlig direkt ur lådan utprovning och jag är imponerad över att det har funkat så pass bra ändå med skorna ända fram tills häromdagen då när du skulle ut på skoterleden. Så att mitt råd är ju att man varmbootsar skorna, alltså man värmer om dem så att de passar ännu bättre så att man slipper eventuella luftfickor och kan man utesluta det så tror jag att man kan få dem att sitta ännu bättre. Det brukar man Ja. ju oftast. Så att nu har ju du handlat in en värmepistol så jag vet inte om du kanske ska experimentera någonting själv med den sen, men vi får se. Ja, det Så det blir spännande. Sen har vi ska se om vi ska titta på fler frågor. Är det en varmblodig travare eller ett annat varmblod du har? är en travare. Man kan inte bara säga varmblod, det är slarvigt. För det finns Ja, förlåt. många olika raser där. Det är jag som är slarvig. Jag har bara skrivit Tvättäkta varmblod. travare. Vad sa du? Ja, det är en tvättäkta travare. Ja. Har hon varit travhäst någon gång, eller? Ja, många år sedan. Hon har knappt kvalat in. Alltså det var de som ägde henne, de skilde sig, och så slutade de ha henne på träning. Så att hon kom aldrig någonstans, och det var ju tur för mig. Hon gillar ju att galoppera har jag hört. Oh ja. Inte bara trava. Sen så skriver Therese Strömbergsson, stallmassage Anna Nordberg heter hon. Bra, härligt. Så henne ska vi rekommendera i Skellefteå. Verkligen. Uppmärksam person som duktig. Verkligen. Och så frågar hon, har du fått varmbotsa för att få Evo att passa helt bra? Men det svarade vi på alldeles nyss att de är inte varmbootsade så att det är väl i så fall eventuellt nästa steg om man vill se dem sitta ännu bättre. Ja, jag har ju faktiskt en dejt inplanerad med Therese där. Vad Så jag tänkte roligt. kanske att vi ska slå våra kloka huvuden ihop och titta. Jag har ju köpt in en värmepistol nu, så. Ja, det blir spännande. Ja, man får väl hålla ihop när man bor uppe i Norrland och håller på med boots och barfota och så för att det är glesare där uppe. Ja, jo. Eller? Ja. Men jag vet också att din häst har väldigt mycket åsikter och tycker och tänker saker och så. Så jag vill veta vad hon tycker om sina olika boots när du ska sätta på dem och sådär. Vad har hon några åsikter om att du ska dra Hon, på dojorna? nej, hon är väldigt hjälpsam. Hon har rätt bra koll. Hon brukar hjälpa till och trycka ifrån när man ska sätta ner hoven, och ja, nej, hon är
Jag tror hon är rätt så nöjd. Det är det enda hon i så fall kanske försöker säga någonting om, det att hon inte jättegärna vill stå för länge med Evo Bootsen på stallgången. Utan hon vill gärna, när de är på så vill hon gärna ut och röra på sig med en gång. Och jag vet inte ifall det är att hon sitter så pass hårt eller, jag har ingen aning. Men hon blir lite rastlös så där efter en stund. Så det kan ju hända att det inte är superbekvämt i längden. Så vi har en strategi på det. Och vi tar på skorna sist helt enkelt och sen går vi ut. Det är min upplevelse också att en del hästar, de är bekvämare i Equine Fusion-skorna som är mjukare. Kan ha på sig dem länge, kan ha på sig dem i hagen, inga problem. Medan Evo Bootsen, de är rena sportskor. Man har dem när man tränar liksom. Och man kan ha dem längre i sträck också, men det är inte som sagt alla hästar som trivs med att ha hårda sulor i skorna, och de har hård sula, så att det får man tänka på. Men ja, vi var ju inne lite på det här med hovar och stråle, och jag har en film jag tänkte visa eftersom du använder Evo, så har jag lite filmer här att visa för att demonstrera hur de ser ut inuti. Här kan man se hur de följer strålen. Och alltså den, vad säger man, vertikala rörelsen i hoven. Trakthalvorna rör sig ju uppåt och neråt helt enkelt. Och det är det som är lite unikt med sulan på Evo. Att de kan följa med så här. Så att... Och sen så finns det. Jag la upp en film. Här är en annan film, förlåt. Jag la upp en video i gruppen Hovård för hästfolk lite tidigare idag. Som visar. Oj. Som visar en stråle. Såg du den, Anna? Den här, nej, jag har inte hunnit se den faktiskt. Jag har varit ute och galoppat. Okej, jag ska se om jag kan visa den då, faktiskt. Det var inte den, ursäkta mig. Jag letar efter en video till som jag ska visa här. Men jag hittar inte den. Men jag kan ta och visa mera Evo. För att jag vill ju gärna att du skulle kolla så att Evo-botsen, att de sitter som de ska. Och då har jag en grej jag kan visa här. Jag har redan visat videon. Här kan man se varför jag vill att du ska värmemodifiera skorna. För att de ska sitta ordentligt. Det är för att det kan bli luftfickor i skorna. Om vinkeln inte är exakt rätt mot hovväggen. Mm. Och det är svårt att se det från utsidan. Och ibland kan det vara, man kan känna det oftast. Om man känner på väggen på skorna så kan man känna om det är luftfickor någonstans. Och då kan man klämma lite. Och det är ju inte alltid som hovens vinkel passar exakt med botsens vinkel. Så den här visar ju ganska tydligt hur det kan se ut på insidan. Och om vinkeln avviker lite granna så är det bra att värma skorna. Och då kan man alltså varmbotsa Evo så de passar bättre. Mm. Och en annan grej man kan titta på här är ju att om skorna sitter för tajt som i den här vänstra bilden, för trångt. Då kan man ju ha upplevelsen av att skorna sitter skithårt och därför borde de sitta fast. Men du ser hur sidorna på skon här buktar ut, va? Mm. Ja, och det kan göra att passformen blir så dålig att de rör på sig när hästen börjar galoppera och trycka ordentligt i rörelse. Mm. Så att det inte alltid är en fördel. Jag kan nog snabbt konstatera att de är för trånga. Då kanske de behöver breddas lite då. För ja, om man ska varmbotsa så kan man kan alltså tänja den här delen av skon så att den dras isär lite. Det är ju som ett dragspel här. Och då kan man få skon och bredda sig. Så det man gör är att man tar värmepistolen och så tittar man på undersidan av skon och så värmer man bara triangeln, alltså den här delen och fram. Mm. Och när du har värmt den så den börjar svettas
brukar man kalla det för. Då sätter du i hoven i skon och spänner fast alla remmar. Du spänner fast den delen som sitter här bak. Ballerskyddet ska du spänna fast då så att hoven trycker in i skon och att den breddas isär. De här sidorna trycks då ut. Så det ska bli mer som i den här mittenbilden då. Och till höger ser man bara ett exempel på hur det är när det är för mycket luft. För då har hoven för mycket spelrum och kan åka omkring och glida omkring i skorna för mycket. Och det är inte bra. Bilderna där nere visar också att det kan ju skilja sig i längd på skorna. Alltså om det är ett utstick, om den är för lång, så påverkar ju det liksom landningsmomentet eller isättningsfasen. Och det kan bli hävstångseffekter och det kan ju få hoven att liksom wobbla eller flytta på sig och skon och röra på sig helt enkelt. Så det är inte bra. Liksom biomekaniskt så vill man ju helst att den ska vara där hoven är. Så det här är i mitten är optimalt. Och den som är till höger är för kort. Så liksom den ska hela stödytan av strålen ska ju vara täckt av skon. Så det är en bra bild. Jag ska se om jag har någonting mer här. Här kan man också se exempel på, här har vi en hov som har en utflytning. Tittar man på tåväggen så ser man att den har en liksom böj på hovväggen. Den är utfluten där, som en anknäbb. Och då är det svårt att få botsen att sitta utan luftfickor. Så de här skorna är ju då varmbotsade, alltså värmemodifierade för att sitta bra. Och därför så ser man ser att skorna lite konstig i formen och det är för att hoven är konstig i formen. Både om man tittar framifrån och från sidan så ser man att den är formad knasigt. Så att då har man fått göra om skorna för att passa till det. Och det är ett ganska extremt exempel, men det är för att det ska vara tydligt. Här har man en mer standardformad hov som inte har behövt värmejusteras någonting. Och så hur den sitter då. Det här skulle jag visa också. Speciellt om du ska titta på hur justeringen är på elastostoppremmen. Elastostoppremmen är den här remmen med hål i som löper här. Först och främst vinkeln på den. Den ska helst vara horisontell och inte liksom peka uppåt neråt. Så horisontell som möjligt. Det är svårt att få den helt horisontell. Men det optimala är att den ska vara där. Om man sätter knappen eller liksom fästet längre ner så pekar den neråt och det är inte bra. Men man har den valmöjligheten om man måste göra det. För att ibland kanske hästen får skavsår. Att den är formad på ett sätt som gör att det blir tryck. Då kanske man ändå måste flytta remmen. Men kan man undvika det så är det bra. Så det är därför jag har det här exemplet. För att visa. Man kan justera om man vill. Men det bästa är om man sätter den i den övre knappen. Sen har vi också en bild på hur tajt den ska sitta. Och återigen, att skon sitter riktigt, riktigt tajt är inte alltid jättebra. Det kan bli för tajt och då finns det ingen spelrum, det finns ingen elasticitet kvar i materialet. Så om man tittar på de här tre bilderna till höger så kan man se att den som är längst upp är lite lös. Den här ringen här, den är liksom, den är lite, det finns lite spelrum i den så att man kan tänja den. Så den som är i mitten här är lite uttänjd. Och den som är längst ner, den är helt stretchad. Det finns inget elastiskt potential kvar alls där. Och den som är i mitten här är lagom, skulle man kunna säga då. Och det kan också vara så att om man drar åt den här remmen alldeles för tajt, då blir hästen obekväm på stallgången. Så att det kan vara så att den är lite tajt på Jamina och du kanske kan testa och släppa ett hål här och se om det blir skönare. För att här bakom sitter ju hovbrosket och det kan bli klämt om man har för tajt från början. För meningen är, när hästen är ute och galopperar till exempel och har full expansion i hoven, då rör sig den här delen av hoven neråt bakåt. Och då ska den här hänga med i rörelsen. Och den får inte vara helt lealös för då finns det ingen stabilitet kvar i skon. Den får inte heller vara låst och rigid för då blir det för spänt. Så att lagom är bäst kan man säga i det här fallet. Då. Och det kan man testa sig fram och se vad som funkar på ens egen häst och ens egna skor.
Sen finns det ytterligare massor med djupdykningar i EVO-bootsens anpassning, för de är väldigt anpassningsbara och det kan vara en fördel och det kan vara en nackdel. För nackdel, det är att man kan göra fel och man kan få dem att inte passa så bra. Och fördelen är att man kan få dem att passa jättebra. En del hästar är ju skeva i ballområdet och har en ball som är uppflyttad eller upptryckt eller större. Och om man har ballförskjutning och liknande, då kanske EVO-bootsen måste sitta osymmetriskt. Om hästen är osymmetrisk så kanske ballskyddet på EVO också måste fästas osymmetriskt. Och det är framförallt vridande skor som kan orsaka om man har, alltså om man har en symmetrisk boots som sitter på en osymmetrisk hov, så kan man få effekten att skon vrider sig när hästen rör sig. Då får man istället göra skon osymmetrisk för att matcha hovens osymmetri. Och det har jag inte, jag har ingen bild här på just det, men jag kan ju tipsa om att det finns hur mycket liksom fördjupning som helst att göra i det här. Och jag har en kurs i just EVO-boots anpassning, ett eget tillfälle, ett webbinar som handlar bara om EVO-boots och hur man anpassar det och hur man ändrar form på dem, hur man justerar dem, hur man värmer om dem för att passa olika typer av hovar och så bilder på massa olika typer av hovar och vad man kan hur man kan anpassa EVO-bootsen för att passa till det. Så ni som har EVO-boots eller vill använda det eller vill prova ut dem, så rekommenderar jag verkligen att man går den kursen, webbinariet 15 mars. Så kolla på viahov.se under kurser och tjänster och anmäl dig till webbinar om du vill vara med. Och så går vi igenom allt sånt så att man kan anpassa skorna till sin egen häst då. Så du får kanske testa något av det då på Jamina då, Anna. Om det kanske hjälper. Ja. Vi ska se om vi har fått några mer frågor. Är EVO-bootsen hala om de används på sommaren? I och med att de är hårda blir de hala på typ blött gräs, sten och asfalt. Och du har ju inte haft dem på sommaren än, Anna, så du kan inte svara än. Men Nej, det min enda jag kan erfarenhet. nämna det är väl asfalt, men jag har ju, ja, var det om broddade eller? Och frågan om broddade. Nej, det är bara om EVO-bootsen är hala, om de används på Okej. sommaren. Okay. Nej, det har jag ingen erfarenhet om än. Men du har använt dem Jajamän, broddade på asfalt, eller? ja, ren asfalt. Hur tyckte du det blev då? Det var bara i skritt, jag märkte ingen skillnad. Nej. Men det var ju is i kanten, så jag tänkte att det är nog bättre för henne att gå på isen i så fall. Ja. Så att då höll vi oss till isen, och det tycker jag är nästan makabert, bara det att jag väljer att gå på hård is. Ja, det är imponerande. Är det för att Verkligen. du varit van under så många år att bara ha hästen barfota och anpassa dig till det, liksom? Är det det som gör att det känns konstigt nu att du har Ja, verkligen. fullbroddat? Japp. Man är van som barfotahästägare att man anpassar sig ganska mycket efter rådande underlag och förutsättningar och så. Speciellt om man inte brukar använda boots. För en del är ju det ett jobbigt extra moment som man gärna undviker och hästen går bra utan boots så kan man ju rida utan och det är enklare liksom. Sen undrar Therese, hur mycket går bootsen att bredda? Och det är svårt att säga på centimeter och millimeter, men alltså minst en storlek större kan man ju få bootsen om man breddar dem. Så att gå upp en storlek för att hästen är en storlek för stor, det behövs oftast inte, utan man kan alltså ta den storleken som hästen är i måttabellen ungefär. Och så kan man gå ner en storlek och så värmer man om skorna så passar de. Så att i alla fall en storlek större kan man få bootsen i bredd. Så det är väl typ 4-5 mm minst, skulle jag gissa på. Sen kan man göra dem smalare också. Och det kan man göra också ganska mycket i bredd. Så att det går att anpassa väldigt mycket. Ja, så det var väl det om EVO-bootsen. Och som sagt, jag har väldigt mycket mer att säga om EVO. Och sen så skulle det bli kul att kanske titta på Jaminas hovar lite mer igen. Och du kan ta mer bilder och så kan vi titta på det om några månader. Och om du ska fortsätta nu och nörda på hovar och verka och sådär. Så Ja, det blir det händer ju kul att se. mycket. Så att, ja, det har varit kul. Så, ja.
Så att om det inte är några mer frågor på Jamina och så tror jag vi avrundar och så får vi ha en ny live snart igen. Mm. Förhoppningsvis. Och om det är så att ni vill att vi ska köra live igen och jag bjuder in nya gäster så får ni gärna lägga förslag på vilka ni skulle vilja se att jag pratar mer med och vilka ämnen som ni vill höra mer om. Så ska jag kolla om jag kan ordna mer sånt åt er. För det här var roligt. Kanske vi ska göra till en stående grej varje vecka om det finns intresse för det. Så tack så mycket för att ni kollade och tack till Anna för att du var med. Tack ska du ha. Och ha en bra kväll. Så ses vi. Tack ska du ha. Ha det gött. Hej då. Hej.